Tja, välkommen till Överglas, den svenska ölkanalen. Hitta på bolaget, jag vet inte om den är ny eller inte. Men Kölsch! En Sunner Kölsch, Broden Bottle by... Vi gör så här. Bror i Malthuser Schwarz GmB Company KG. Köln, såklart. Det är ju Kölsch kommer ifrån. Något mer jag ska läsa? Jag har en liten fusklapp, men det var ganska fattigt på den. En halvpangare, 5 grader höll jag på att säga, 5%. Och klassiska grejer och enhetslager. Kölsch, litet rakt glas, spöstraff annars. Tjugonio 50. Full-bodied and traditionally hopped full-bodied and tangy. Den är tangy. Ja. Ljus. Väldigt ljus och klar. Så vill jag ha mina kölsch. Nu vill jag ha... Den var 5%. Den kunde jag vara lite mindre om man ska vara kinkig. Luktar friskt. Lätt maltighet. Modest humle, lite lager, det är ju en sån typ man har. Hej! Helt okej! Det smakar ju typ ingenting. Lätt öl. Fast 5%. Det hade jag inte gissat om jag fått den. Då hade jag gissat på en mellis eller något. Inget oangenämt. Känner bara lätta ölsmaker. Och, nej, jag satt och tänkte där. Jag har en springspaniel ute. Hon kommer skälla medan det var dags. Så var det. Men jag är typ klar. Den är klar och enkel. Och antrappsnittet ligger på 3,39. 33 000 ratings. Jag tycker den är okej. Okay. Kan vi klämma in den på 3,5? Nej. Lugn och fin nu. 3,25. Tja. Thank you.